Men jag skulle vilja att alla i salen blundar. Skönt, va? Och nu vill jag att ni tänker på ett museum. Vilket som helst. Bara tänk på ett museum. Och så kan ni öppna ögonen. Och jag själv tänkte på det här museet. Det brukar jag göra när jag tänker på ett museum. Det här är Nordiska museet. Det är ett hus. Och de flesta museer ser ju liksom ut ungefär så här. Ett museum är ju ofta ett hus. Det finns faktiskt bara ett enda museum som inte är ett hus. I Sverige i alla fall. Och Nordiska museet är ett hus som har en målsättning att dokumentera svenskarnas vardag. Men huset ligger ju på ett ställe, eller hur? Så hur får man folk till huset? Är det här Stockholms museum, Stockholms vardagsmuseum? Nej, det är hela Sveriges vardagsmuseum. Så det här huset ska också täcka Kiruna. Och det här, om man jobbar med ett digitalt museum, som jag råkar göra, så är det här väldigt intressant. För att väldigt många museer har ett så här riksuppdrag. Och hur tror ni att de mäter framgång? Folk i huset. Det är det viktigaste måttet för att visa att det har gått bra i år. Så här många människor drog vi in i det här huset. Och det är inget fel i det, såklart. Det är jättebra att det kommer in folk i huset. Och just Nordiska museet är ett utmärkt exempel på ett museum som tänker lite större än så. Och som jobbar mycket med andra saker, bland annat med oss. Men det finns ju ett dilemma där. Och det är liksom inte riktigt så att regelverken har hängt med riktigt. Och då har vi det här museet då. Det här är ett museum som heter Internetmuseum, som jag är verksamhetsansvarig för. Och då tänker ni kanske, ja men vad fiffigt liksom. Det här är ju internet, alla kan nå det. Hur mäter man framgång för den här typen av museum? Och på internet kan man ju mäta allting. Sen ska jag nämna också att Internetmuseum är ett riktigt museum, så att säga. Att vi är medlemmar i Sveriges museer sedan 2015, som Sveriges enda och första helt utpräglat digitala museum. Vilket betyder att vi bedriver forskning, har arkiv och vi gör allt som man ska, liksom by the book. Vi har bara inte fysisk plats. Och då tänker ni, ja, men man kan bara mäta många personer som går in på den här sajten. Eller hur? Det räcker ju. Men då gör vi lite samma sak som museerna gör, de stora museerna med hus. För vi måste ju först veta, vad är det vi vill? Vi vill maximera kunskapen om internets historia i samhället. Gör man det bäst genom att räkna hur många som besöker en sajt? Det är vi inte helt säkra på. Och dessutom så tycker vi kanske inte att sajten är hela museet. För det här är också museet. Museet är intervjuer med Isabella Löwengrip på YouTube och massa andra internetpionjärer. Det är en dokumentärfilm som har gått på SVT. Det är Instagram. Det är ett samarbete med Wikimedia som kommer efter pausen om där vi har byggt internets alla artiklar om internets historia på Wikipedia. Eftersom när man söker efter kunskap, vad gör man? Man googlar. Var hamnar man? Wikipedia. Om vi vill det här som vi liksom hävdar det här, så måste vi vara där. Jag har gjort en serietidning om internets historia. Och så här har vi ett samarbete med Nordiska museet där vi samlar in svenska hemsidor, eller från 90-talet. Och vi finns även live, till exempel här och till exempel där, där vi har föreläsningar på GoTo10 hos Internetstiftelsen. Men inte heller, nu börjar det bli komplicerat, hur ska vi mäta allt det här liksom? Jo, vi mäter sekunder, vi mäter inte klick. Mäter man klick så kan man ganska enkelt få upp besökarantalet, men har man då maximerat kunskapen? Det bästa vi har att tillgå är sekunderna för tillfället. Så det här är helt färska siffror från förra månaden. Internetmuseum.se, 463 timmar. Det här är exakta siffror, så här mycket var det. Och sen sociala medier, här har jag räknat på en sekund per visning. Då är det 50 timmar ändå. Wikipedia-artiklarna, 119 timmar. Då är det 5 sekunder per visning jag räknat. Och sen podden, 38 timmar. Vad lär vi oss av det här? Ja,
som ni ser, så att även fast jag har räknat väldigt lågt de här, mest för sakens skull, att det är mycket mer, så ser man att hade vi bara fokuserat på det här så missar vi ganska stor del av det som är museet på nätet. Som ni ser. Och sen finns ju live också såklart. Det som är museet för Nordiska museet bland annat. Lektioner har vi i klassrum. Vi har den här insamlingen på minnen.se med Nordiska museet. Vi har den här serietidningen. Jag kan inte riktigt mäta hur folk läser den liksom. Tidningsartiklar, föredrag, tv-program. Också den här presentationen. Så det som jag hoppas att ni kan ta med er härifrån, från de här korta minuterna, är ett lite annat sätt att tänka. Ett lite annat sätt att räkna på. Och jag hade jättegärna pratat om hur vi gör för att få ut avancerad kunskap som folk vill ta del av. Utan att göra avkall på komplexitet. Något som jag tycker är superviktigt. Vi vill inte bara kasta ut en grej på Facebook, få massa likes, kolla så många som vi nådde ut till. Utan vi vill få ut kunskapen på riktigt. Vi vill få folk intresserade på riktigt. Det ska vara komplicerat. Och vi märker ju också faktiskt att det finns en målgrupp för det. Men som tur är så kommer Kurske sagt hit efter pausen. Och de berättar om precis detta. Hur de har fått miljontals människor att prenumerera på sin kanal om superavancerade grejer som jag fattar hälften av. Så att det var allt för oss faktiskt. Tack så mycket.